För ungefär 10 år sedan så drabbades jag av det man kallar för sepsis. Jag hade haft ett njursynsanfall. Efter 12 timmar så kände jag mig väldigt dålig. Jag kände att jag hade frossa och jag mådde illa. Och jag tänkte att det här var inte lik mig. Jag brukar aldrig ha feber, jag brukar aldrig känna mig på det här viset. Så jag blev rädd faktiskt när jag såg mig själv i spegeln. Så ringde jag till jobbet. Och där var det en kollega som förstod att jag inte mådde bra. Så frågade om jag ville ha en ambulans. Och det ville jag. Sen kom jag inte ihåg mer förrän jag vaknade på akuten. Det var ju en märklig känsla och plötsligt känna att det stod en massa människor runt omkring mig. Och jag fattade ju inte vad som hade hänt egentligen. Jag hade ingen aning om att det var sepsis. Och sen låg jag på intensiven och låg i 3-4 dagar med understöd syrgasbehandling på mask. Men det hjälpte inte, utan då fick jag respiratorbehandling. Så här låg jag i 2 dygn. Och jag var väldigt, väldigt, väldigt trött. Så jag orkade helt enkelt inte andas själv nästan. Så det var jag har upplevt. För min del så fick jag sepsis ungefär 13 år sedan. Och jag visste inte det då. Jag trodde jag hade fått influensa som gick. Jag fick ju då feber och tog ett par Alvedon och tänkte, sa till min sambo, ja, det blir snart bra igen. Men sen började det bli värre och jag fick ont i, bland annat i vänsterknät, kommer jag ihåg. Och till sist så tyckte min sambo att vi måste ringa till läkaren. Där hade man ju nog klart för sig redan från början att det var någon infektion, så jag fick alltså antibiotika direkt. Intravenöst. Och det hjälpte inte riktigt, så efter febern gick ner till 38 grader ungefär, men jag låg så flera dagar, så nästan 5 dagar tror jag, innan man bestämde sig att man skulle operera vänsterknät. Den här slemsäcken där tog man bort, och efter det så gick febern ner och jag började ett långsamt tillfrisknande på några veckor på sjukhuset. För 15 år sedan som jag insjuknade, och det var sent en kväll. Under dagen så hade jag varit i Malmö på urologen och man hade gjort en så kallad prostatabiopsi. Kom hem, gick och la mig, och så fick jag precis som du, Gunilla, de här frossbrytningarna. Och låg och skakade, och min hustru hade redan somnat. Så att hon väcktes av att jag låg och skakade. Och då kände jag det att jag mådde förfärligt illa och dåligt. Och jag kommer så väl ihåg att jag tänkte det att den här sängen lämnar inte jag ens om huset skulle börja brinna. Men som tur var så förstod min hustru, som är sjuksköterska. Hon förstod sambandet med prostatabiopsin. Så hon envisades med att vi måste åka in till sjukhuset, och jag vägrade. Hon tvingade mig upp ur sängen, ner för trapporna och in i den väntande taxin. Det kändes som att jag drunknade, och jag var naturligtvis som narkosläkare väldigt orolig för de här allvarliga symptomen, och jag var riktigt rädd. Mycket obehaglig känsla. Så vi är tacksamma för att vi lever. Ja. Det får vi verkligen. Ja.